Hallå, hallå! Det här är ett samtal mellan mig och Claudia. Och Claudia var en elev till mig ganska länge och hon lyckades lära sig flytande svenska utan att bo i Sverige. Jag är faktiskt väldigt imponerad över hennes svenska. Så jag har frågat henne hur hon har gjort det här. Och ja, titta på det här samtalet för att få veta hur hon lärde sig flytande svenska utan att bo i Sverige. Och kanske speciellt hennes trick för att stanna i svenska språket med svenskarna och inte byta till engelska. Ja, då lyssnar vi på samtalet. Men hej där, Claudia. Hej, hej Fredrik. Ja, det var jättekul att se dig igen. Detsamma. Det var ju länge sedan du var ju en elev till mig för några år sedan. Ja, det stämmer. Ja, så det är faktiskt jättekul att prata. Och ja, jag märker att vi har ju pratat lite innan här. Ja. Jag märker ju att du pratar fortfarande väldigt bra svenska, så Tack så mycket. jag antar att Tack till dig. ja, det är ju du som gör själva jobbet. Så Ja, man behöver också bra lärare. ja, det är sant. Så men det betyder ju att du måste ha fortsatt använda språket och så. Men vi kanske kommer till det, för att jag tänkte att vi kan börja med att du bara kanske berättar vem du är och vad du gör och varför du började lära dig svenska egentligen. Så jag heter Claudia, som du sa. Ja. Jag är från Tyskland och jag måste verkligen kolla upp. Jag tror att jag började lära mig svenska 6 år sedan. Så jag började lära mig svenska runt 2020. Nej, inte 2000, men 2020. Ja. Det Jag var började... pandemitider. Ja, det var pandemitiden. Jag också tänkte att det var runt påsken att vi lärde känna varandra, eftersom en av de första orden vi pratade om var påskhare och påskskinka och Jaha. sådana grejer. Kom du ihåg? Nej, men jag tänker att det måste vara när jag var i Portugal, när jag var i Porto i Portugal. Ja, Nej, och det skulle vara det var någonstans i Sydamerika, tror jag. 2020 i 2020, april. 2021. Jag vet Ja, inte så riktigt, men du var inte i Sverige. Nej, jag var inte i Sverige. Det brukar jag inte vara. Ja. Men det var en gång vi pratade med varandra, då var du i Sverige och jag var också i Sverige. Kom du ihåg? Ja, så jag började lära mig eftersom hur kan man säga det? Jag var blixtförälskad i Sverige när jag kom dit första gången. Jag var i Stockholm med min dotter. Det var också runt 2020 under adventstiden. Då var jag i Stockholm med henne bara för en helg I december då? i december. Ja, bara för runt Lucia-festen, eftersom jag lärde känna Lucia. Nu jag glömde det. Lucia Lussekatt, bakelsen. den här saffransbullen. Saffranbakelsen. Ja, Ja. eller lussekatt kallar vi den. Ja, det är det. Ja. Så, som jag inte tycker om. Va? Nej, bra. Mm. Då föredrar jag kanelbullar. Men och jag var verkligen blixtförälskad. Jag hörde hemma i Sverige. När jag kom hem, jag beslutade mig att jag ville lära mig språken, att jag vill åka dit igen, och sen jag bokade en
flyg till Göteborg och Göteborg blev min stad faktiskt. Jag har alltså också varit på Lappland, det är Norrbottens län några gånger. Och det är också fint, men det är som en annan värld. Just det, En ja. annan, ja, universe faktiskt. Så där blev det Göteborg. Och ja, men jag kan inte verkligen säga vad exakt det var som fascinerade mig. Det är mer en känsla jag har det för ja, varje gång jag var i Göteborg eller i Sverige, jag hörde hemma. Det var faktiskt min land som jag vill inte bli esoterisk, men det kändes som jag har varit där innan, så ja, som ett annat liv kanske, men ja, så var det. Ja, så det kändes bara, du kände dig hemma bara där. Ja, absolut. Och ja, vi har pratat många gånger om skillnader mellan Tyskland och Sverige eller mellan Spanien och Sverige. Och jag vet att du är ibland ganska kritisk på Sverige, och jag var alltid din person som sa, men Sverige är så mycket bättre än, men ja, det är som jag känner. Ja, nej, jag tycker också väldigt mycket om Sverige. Men ja, kanske inte att bo just nu. Eller det handlar inte om Sverige, tror jag, för mig. Det handlar om att jag gillar att bo utomlands. Och eftersom Sverige inte blir utomlands så är Ja. det inte... Ja, Ja, men för mig det är liksom, utomlands. ja. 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 Men det låter väldigt fint att du bara har en känsla så bara att du här hör jag hemma, det här känns som mitt. Och när det kommer till att lära sig språket, hur mycket tror du att den känslan har varit viktig för dig när du har lärt dig språket? Jätteviktigt för mig, eftersom jag ville blanda in jag ville vara del av kulturen, och jag tror att lära sig språken är en stor del av vara en del av kulturen, också en del av landet. Och det är faktiskt inte så lätt i Sverige, eftersom alla pratar engelska så mycket bra. Och när du pratar svenska och de märker att du inte pratar svenska så bra, de börjar genast att prata engelska med dig. Så det var inte så lätt, men jag tror att det är också möjligt att du bor i Sverige och bara pratar engelska. Men för mig är det viktigt att lära sig språken. Och jag tror att språken är också en del av identitet. Och så var det viktigt för mig. Men utan min fascination för Sverige tror jag var det mycket svårare att lära sig språket så bra. Ja. Det var en stor motivation att kunna prata med andra människor på svenska. Ja, och jag tror att det är, om det är en enda sak man ska säga som gör att man verkligen lär sig språket bra, så tror jag att det är just det, att man hittar en slags kärlek för språket och kulturen och så, och att man vill bli en del av det. Ja. Och jag tror också att språket och identitetet är
Men de är som en del, om två delar av en stor hel, eftersom jag har också känslan när jag pratar svenska är jag inte en annan person, men jag känner mig annorlunda när jag pratar svenska. Men jag känner mig också annorlunda när jag pratar engelska, men också när jag pratar tyska. Så jag vet inte om du förstår vad jag menar, men det känns som jag är en lite annan person när jag pratar en annat språk. Ja. Ja, absolut. Jag tror många människor kan känna igen sig i det. Men nu, jag blir lite nyfiken då. Hur känner du dig på svenska? Är det möjligt att beskriva det på något sätt, eller är det lite för abstrakt? Nej, jag känner mig, men det är ganska personligt nu, men jag känner mig starkare, jag känner mig modigare, jag känner mig more chilled. Mer chill. Mer chilled. Jag skulle säga mer chill. Det är ganska slang så, men ja, det är ganska vanligt. Ja, jag känner mig ganska chill. Ja, det är så. Vi har just pratat om Pippi Långstrump, men är det Långstrump på svenska? Precis. Ja. Ja, så jag känner mig lite mer som Pippi. Okej, det är jätteintressant tycker jag, för att och jag kan tänka mig att, eller ja, jag vill fråga dig faktiskt varför du tror att det är just det, för att när jag kommer ihåg att efter jag hade haft vissa upplevelser och erfarenheter när jag hade bott utomlands, då hade jag använt engelska väldigt mycket och jag hade utvecklats mycket som person och jag hade utmanat mig själv ganska mycket och jag hade byggt mycket självförtroende. Och efter det så kände jag mig mer självsäker på engelska. Och jag tror det är för att jag hade haft de erfarenheterna som hade byggt självförtroendet. De erfarenheterna hade jag haft på engelska. Nu är det kanske lite mer, nu har det balanserats lite. Men jag hade verkligen den känslan. Tror du att, är det någonting du känner igen dig i? Eller varför tror du att du känner dig starkare och mer, vad sa du? Och mer avslappnad på svenska. Jag är mer modigare också. Alltså, jag vet inte om det har med självsäkerhet att göra, men för mig var det är verkligen svårt att beskriva, eftersom för mig var det som att jag beslutade mig att Sverige skulle vara del av mitt liv. Eller att en del av mig är svensk. Jag vill inte säga att jag är svensk, men att en del av mig ville bli mer svensk somehow. Så jag gjorde faktiskt allting att lära mig språket, att lära mer av svensk kulturen, av att resa mer till Sverige, och jag gjorde många grejer som mina vänner sa, vad är det du gör? Jag åkte till Norrbottens län, jag gjorde en språkkurs i Kiruna, jag körde med en husky, vad är det med Släde och alla denna grejer, och det var som en lite befrielse. Det var min grej, det var bara min grej. Jag ville, det var en så stor motivation att utleva den delen av mig som nu tänkte att den är svensk.
Så det var det. Och Att leva ut den delen. ja, att leva ut den delen och att också göra grejer som var inte så vanligt. Jag var 45, 46 när det började. Nej, äldre. 41, 49 någonting. Och det var inte så vanligt att man börjar prata en ny språk, att man åker till Norrbotten för att göra en språkkurs. Och det var någonting som verkligen blev viktigare och viktigare i mitt liv. Och då var det så enkelt att också ha tiden att lära sig språket. Jag tänkte alltid att jag har inte tid att lära mig ett nytt språk. Men nu var det plötsligt möjligt eftersom jag vill. Ja. Det blev viktigt. Ja. Ja. Det blev meningsfullt. Absolut, det blev jättemeningsfullt och det var så spännande. Allting var så spännande för mig och det var som en lite som en liten jakt efter en ny identitet jag hade just hittat. Ja. Det är många intressanta saker här. Vad var det jag tänkte på? Jag skulle kommentera på någonting som du sa. Vad var det? Kanske med att det var plötsligt viktigt, att jag hade tiden nu. Just det, exakt. För att det är en av de vanligaste som folk säger kanske, att det är svårt att hitta tiden. Och det är ju svårt att hitta tiden för ett sånt stort projekt som det är att lära sig ett språk. Ja. Men samtidigt så, precis som du säger, om någonting blir tillräckligt viktigt, om någonting blir tillräckligt meningsfullt, så hittar man alltid tiden på något sätt. Då börjar man börjar prioritera det. Men det är ganska svårt att börja prioritera någonting artificiellt. Så att jag tror man måste hitta det som gör att det känns viktigt och meningsfullt. Absolut. Att artificiellt är ett bra ord i kontexten eftersom jag hade också försökt att lära mig spanska innan. Eftersom jag tänkte att det är ett skönt språk. Ett vackert språk. Ett vackert språk. Jag tänkte att jag fortfarande tänker det att det låter jättebra om människor pratar spanska. Jag gillar det. Jag tycker om mycket när människor pratar spanska. Men det var en artificiellt projekt eftersom jag hade inte en enda relation till Spanien annars än att jag tänkte språket var ganska vackert. Och jag kände det inte. Det var inte, men jag försökte och jag tror att jag är också ganska, det är inte så svårt för mig att lära mig ett språk. Jag pratar 5 språk, men med spanska funkar det inte alls. Och det var så annorlunda med svenska eftersom det var inte bara språket. Det var mer än bara språket. Och det gick också fortare och fortare och snabbare när jag var i Sverige, när jag reste till Sverige, när jag använde faktiskt vad jag hade lärt mig. Och det var varje gång som en liten triumf när jag pratade svenska, en hel dialog. Även om dialogen var bara nej tack, vill du ha en påse? Nej tack. Hej då. Så där var jag ganska stolt redan att jag hade avslutat en helt samtal med en person på svenska. Så, och då igen tänker jag att det har någonting att göra med självsäkerheten också. Att när du har dina
dina små success stories. Ja, Och det blir lite som, framgångshistorier. ja, Ja. ja, när du är framgångsrik med språk, när människor börjar förstå vad du säger och du kan också ge en svar. Så det här vill jag också fråga om, just när det kommer till att prata svenska med svenskar i Sverige. För det är också någonting som väldigt många tycker är väldigt svårt och som är väldigt stor frustration Yes, för väldigt många. Och det yes, kanske det var för dig också, ja, men du har ju faktiskt lyckats med det. Jag vet, du berättade till exempel att du fixat lägenhetskontrakt helt på ja. svenska och sådana saker, och att du kan prata med folk där. Så vad skulle du säga har varit nyckeln för dig att inte använda engelska med svenskar och att faktiskt prata svenska med dem? För du jobbar ju mycket på engelska, så att engelska är ju ett starkt språk för dig. Absolut. Och det, Jag har också levt 2 år i USA, så det var så mycket lättare för mig att prata engelska än att prata svenska. Men jag har tänkt på det mycket, och du vet att jag har 3 åsnor. De är 3 åsnor. åsnor. Ja. Jag hade en när vi jobbade med varandra, men nu har jag 3 åsnor. Och Ja, för folk som inte vet vad en åsna är, så är det som en slags häst, ja, men de har en de är vanlig grå. svans och inte en De är, sån. ja, men de är grå. Alla människor säger att de är ganska envisa Ja, djur. Och jag pratar om åsnor nu eftersom jag tror att man måste vara jätte envis när du vill prata svenska med andra svenska personer, eftersom de börjar verkligen prata engelska genast om de tänker att du är inte svensk. Det gick ganska bra med första meningen. De säger någonting, jag svarar, och sen märker de okej, hon är inte svensk, och de pratar engelska subito. Och sen måste du vara så stark att inte börja prata engelska. Så du måste fråga igen på svenska. Du måste säga okej, jag pratar inte svenska så bra, men kan du snälla prata långsammare? Och där måste man vara envis, eftersom jag har gjort erfarenhet att det är också lättare för dem att prata engelska, eftersom det är inte så, det tar inte så lång tid. Så där måste man verkligen vara modig och tala modig också. och be människor också om att prata svenska med dem. Men det har mycket att göra också med hur du känner dig. Man känner sig inte lik hela dagen, man känner sig inte lik varje dag, så ibland är man starkare, ibland är man lite blygare, är det blyg? Ja, ja, blygare. blyg. Blygare och Det känns inte likadant varje dag. Ja. ja, man känns inte likadant varje dag. Jag var lite blygare ibland och lite modigare ibland, och det beror mycket på hur du känner dig. Men jag kan bara rekommendera att kanske är det viktigt att för sig själv ha en speciell formulering eller en speciell mening du vill säga varje gång någon pratar engelska med dig. För mig var det också okej, jag kan också prata engelska, men jag vill så gärna lära mig svenska. Så om det är okej för dig, kan du snälla
prata långsammare med mig. Och det funkade inte hela tiden, men ganska ofta. Ja, för att det finns ju säkert, finns det också människor som säger bara nej, jag orkar inte prata svenska med. Finns det folk som säger, som bara fortsätter prata engelska Nej, ändå eller? nej, inte på början, men när de märker, det beror verkligen på hur bra du pratar. På början var det så att de sa, ja okej, jag pratar långsammare. De pratade lite långsammare, slags en sekund. Ett tag, en liten stund. och sen var jag tvungen att fråga igen och igen, och sen hände det ibland att de bara växlade till engelska utan fråga mig, eftersom de tappade tålamoden. Men jag förstår det. Men igen, det beror det också på om du är stark, tillräckligt stark att fortfarande prata svenska. Men ibland är det så att jag tänkte mig, okej, men nu, ja, så jag pratar också engelska om du vill. Och man känner sig ibland så dum när man har inte man hittar inte den riktiga ord, och man hittar inte så riktigt vad man vill säga, och man verkar också ibland, tror jag, ganska dum om man pratar en språk som man kan inte så bra. Du kan inte uttrycka dig som du kan på tyska eller engelska. Så, ja, man måste man måste vara stark att utsätta sig, att exposera sig i sådana situationer. Att exponera sig. Exponera sig, ja. Ja. Ja, och jag har haft det mycket själv. Jag har känt, speciellt med spanska kanske, om det är någon som byter till engelska med mig. Och det händer ju ibland för att jag är blond och de är vana att folk från norr, de ska vi prata engelska med, alltså de som kan engelska. Så. Och då händer det ju ibland att om jag kanske pratar lite långsamt eller kanske inte hittar rätt ord direkt och då känner jag att om en spansktalande person pratar engelska med mig, då känner jag mig lite misslyckad. Ja, absolut. Absolut. Så att det är ju liksom den känslan. Men jag har också insett att om det händer ibland så gör det egentligen ingenting. Ja. Jag måste inte vara 100% strikt och alltid bara prata spanska med spansktalande. Så om de vill prata engelska med mig, okej, men visst, vi kan väl göra det. Jag tror att det är viktigt vad du säger, och då har jag har det lite svårt med att inte vara så strikt. Jag är ganska nära en perfektionist. Är det också en svensk? Är det en perfektionist? Och det är inte hjälpsamt. Och jag har märkt att jag måste vara lite mer skild med mig själv. Lite mer? Chill. Ja, chill. Chillt med mig själv. Bara chill. Bara chill med inte mig, det, med mig utan bara själv. chill. Ja. Också jag har också lärt mig mycket med böcker. Jag älskar deckare, kriminalromaner, och jag har lärt mig mycket svenska också med att läsa böcker. Och jag började med lättläs böcker, men nu läser jag allting, och då är det, när du läser, tror jag är det även viktigare att du är inte så strikt, eftersom det finns så många ord som du inte kan, som du inte vet meningen av, och
om du vill kolla upp alla de ord som du inte känner och som du inte kan, det tar för evigt. Så, och där är det inte roligt att läsa. Så där har jag lärt mig att inte kolla upp varje ord, bara okej, nu har jag läst det den 20:e gång och nu vet jag inte vad det är. Men nu är det kanske viktigt att jag kollar upp vad det är eftersom jag förstår inte vad händer. Men när jag vet inte vad du säger, men jag tror att om du förstår runt 70% så är det tillräckligt att, att förstå vad meningen av boken är. Så du måste inte veta allting. Ja, jag tror det är väldigt viktigt att man inte att man inte blir för perfektionistisk generellt när man lär sig språk, om det är läsning eller när man pratar med någon, och ja, man måste hitta lusten i det, att det känns kul så. Och jag tror faktiskt att kombinationen av att läsa mycket, för att då när man läser, det är ett väldigt bra sätt att lära sig många ord, och att kombinera det med att faktiskt prata med folk. Och ja, egentligen ju mer desto bättre, såklart. Ja, och jag har också använt lite tricks. Till exempel min navigationssystem i bilen är på svenska. Så jag tror det är ganska viktigt att du integrerar Exakt. Svenska ord i ditt vardagsliv. Så till exempel vad jag gör nu är jag skriver min shoppinglist när jag handlar mat. Jag skriver min list på svenska. Så jag har lärt mig alla vad är det? Livsmedel. Så jag har lärt mig alla ord för livsmedel. Så min navigation är på svenska. Jag försöker prata svenska med min hund när jag rastar hunden. Så, hon märker inte när jag pratar nonsens. Så det är viktigt, tror jag. Att det är inte bara en lektion per veckan eller att du lär dig bara ord eller vokabulär, men att du verkligen försöker att integrera språket i ditt liv, i ditt vardagsliv. Så, Ja, i ditt vardagsliv. Ja. Så det var faktiskt en game changer. Så jag har, speciellt med navigation, jag hade aldrig ett problem att förklara vägen till någon. Eller, Nej, precis. Det var... Ta höger innan rondellen. Ja, sväng höger. Ta tredje utfarten ut ur rondellen. Ja, precis. Okej, jag tror att det är ganska bra att börja runda av. Men ja, stort tack att du ville vara med. Och jag tror att speciellt det du säger om att man måste hur man faktiskt pratar svenska med svenskar, att man måste stå på sig lite, att stå på sig, absolut. alltså att betyder att man inte ger upp så, utan för det är ju en situation som känns väldigt jobbig om jag försöker prata svenska, du pratar engelska med mig och jag fortfarande svarar på svenska. Det är inte en stabil situation, så ganska snart kommer en person
liksom ge upp kan man säga och Ja. stanna i ett av Ja, jag språken. tänker på, jag har bara tänkt på en situation i en burgerrestaurang i Göteborg. Och jag pratade svenska, jag ville beställa på svenska och sen kom en ung kvinna och hon pratade engelska med mig. Och jag pratade fortfarande svenska med henne och hon svarade på engelska igen och jag tänkte, hä? Och sen började jag prata på svenska igen och hon sa, sorry, I don't speak Swedish. Det var lite överdriven faktiskt på min Ja, sida eftersom jag vill prata svenska. ja. Men det var Men det är ganska bra. roligt. Ja, Man försöker göra allt man kan på svenska och sen om det blir engelska någon gång ibland så ja. är det inte hela världen som man säger. Men ja, Okej. det är Ja, kul att det prata var med dig. jätteskönt att se dig igen, Fredrik. Att prata med dig. Ja, detsamma. Tack så mycket. Varsågod. Hej då.